Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas att det här blir en superbra dag idag. Idag har jag tänkt göra mina månadsfavoriter för mars månad. Och jag kommer inte ihåg om jag la upp några februarifavoriter, gjorde jag det? Måste alltså gå tillbaka och kolla. Kommer dra igenom det här ganska så snabbt. Det här är min tredje video jag spelar in. Jag har suttit i typ en och en halv timme och pratat om hudvård. Så att jag börjar bli lite rosslig i halsen. Men jag tänkte att vi ska spida igenom det här i alla fall. Jag tänker att jag börjar med hudvård. Och den första favoriten jag har haft är Ole Henrikssons Wonderfeel Double Cleanser. Och som sagt, jag pratar inte jättemycket om de här produkterna, för det kommer komma upp en hudvårdsvideo. Men jag älskar hur den här känns på huden. Jag älskar hur den luktar. Den är fantastisk, den luckrar upp allt smink man någonsin haft i sitt liv. Och lite till. Den här är sjukt bra att rengöra ansiktet med på kvällen. Funkar jättebra tillsammans med typ en Foreo eller någon annan typ av rengöringsborste. Älskar den. Den luktar som sagt sjukt jäkla gott. Och den är väldigt närande för huden. Den reparerar och den löser upp makeup som en dröm. Nästa hudvårdsprodukt är Estée Lauder's Revitalizing Supreme Plus Nourishing and Hydrating Dual Face Treatment Oil. Och det här är Guds gåva till folket. Den är så jäkla bra. Det här är en tvåfasolja. Den är lite skakad, men i botten ser ni att den börjar separera sig igen. Det är två delar som sagt. Det är en oljedel och en vanlig typ vit skumdel. Och när man ska skaka den och den ska se ut så här. Och det här är ett serum slash serumolja som du har innan din dagkräm. Och den här är också näringsgivande. Den ger massa fukt. Den bygger upp huden, jobbar åldersförebyggande och är bara sjukt jäkla bra. Den nästa sista hudvårdsprodukten tror jag det blir. Ja, är också från Ole Henriksson, ifrån den rosa serien, den som heter Nurture. Och det här är en återfuktande, återuppbyggande dag slash nattkräm. Jag använder den här på natten för att jag behöver någonting återuppbyggande på natten, för att den är lite tyngre i konsistensen. Jag är ju kombinerad oljig och väldigt känslig för tillfället för att jag äter mycket mediciner, och den här gör inte att jag blir fet i T-zonen, men den tar mina torra partier. Den är som en jäkla dröm. Ja, den luktar så himla gott. Den är fantastisk, den blir som ett balm på huden och den du vaknar upp och är bebismjuk. Nästa produkt som jag också har använt flitigt den här månaden, och den, jag tror den här lanserades den här i början på mars, eller om det var slutet på februari. Det är Kix Eden Jade Stone. Jag vet inte vad man kan kalla den, spatel är det ju inte, men det är som en roller med gjord i Jade Stone. Den svalkar huden, den stramar upp huden. Jag applicerar mitt serum, alltså mitt Estée Lauder serum. Jag häller ut lite och så kör jag uppåt och applicerar med den här. För att den här depuffar huden på morgonen och gör ju att man blir av med vätska och dränerar huden. Och sen har den en liten sida som är till för att ha under ögat. Och den gör ju också att huden blir fastare, vilket aldrig är fel. Jag har en primer att prata om, och det är NARS primer. Tror jag pratade om den här sist med, och det är Radiance primer. Alltså jag älskar den fortfarande, den är så jäkla bra. Den här är fantastisk. Luktar fantastiskt, den är asbra för dig som vill ha in lite extra fukt i huden. Och den ger lite lyster. Den kommer ut som en liten aprikoshistoria. Och sen så ger den jättefint lyster och glow. Och den blir bara så superfin. Det finns även en nedmattande, länkar den också nedanför om det är så att du är oljig. Den här funkar för dig som är normal kombinerad, vill ha den här lite glowiga looken. Eller är väldigt torr och vill ha en primer som faktiskt återfuktar. Och inte bara liksom lägger sig på huden. Utan den här går in och den känns återfuktande. Jag har återupptäckt min kärlek för Smashbox Foundation. Så jag har ett par stycken. De här två är faktiskt nästan slut. Och det är de ljusare. Jag har färgerna 2,3 som är lite varmare. Jag har 2,25 som är lite mer neutral. Jag har 1,2 som är ljus och varm. Och sen 1,1 som är neutral och ljus. Så jag brukar blanda lite som jag känner för, helt enkelt. Men den här foundationen, de har gjort om formerna lite grann. Det står fortfarande 15 hour wear på dem, men det är 24 timmars hållbarhet på dem nu. Och jag tycker verkligen att de sitter sjukt jäkla bra alltså. Och de ger medel till uppbyggbar full täckning. Jag tycker verkligen att man kan bygga upp den. Men det enda jag har att tillägga om de här är att är du väldigt torr, se till att ha deras primerolja innan. Eller typ NARS primer skulle funka jättebra. Någon som är lite fukt, för att det här är ju typ en matt, semi-matt, oljefri, återfuktande foundation. Det känns lite så här svårt att greppa nästan. Men jag tycker att den lägger sig så mycket finare och håller så mycket bättre om du har en återfuktad bas.
Så det är dit jag vill komma helt enkelt. En annan foundation som verkligen har varit en holy grail för mig den här månaden också, det är Laura Mercier's Flawless Fusion Ultra Longwear Foundation. Och jag har blandat i lite av den här. Den här tror jag inte har kommit till hemsidan än. Den finns i butik, jag köpte den på Kicks flagship i Stockholm. Och det här är deras Flawless Lumiere Radiance Perfecting Foundation. Och det är liksom två helt olika foundations. Den här ger matt finish och lång hållbarhet. Den här ger också lång hållbarhet förvisso, men är mer glowy finish. Men som ni ser, den här liksom alltid för mörk för mig. Den där brukar funka ganska bra separat. Men de här två i kombo är så bra. Älskar den här, måste köpa den här i en ljusare. Gjorde ju ett wear test på den här i min Kicks video. Jag länkar, ursäkta, den här uppe. Alltså wow. Wow, älskar den här foundationen. Den är så sjukt bra och den sitter så mycket längre än 8 timmar som det står att den ska göra. På mig i alla fall, den sitter asbra, så den sitter en hel arbetsdag. Jag tror vad räknar jag på, 13 timmar eller något sånt här, så att den fucking flawless. Så den där har jag använt som, inte som smör, men jag har använt den flitigt den här månaden. Jag har även en liten sista foundation som jag också gjorde ett wear test på. Ni kan kika in det wear testet här. Och det är L'Oreal's nya Infallible 24 Hour Fresh Wear. Den här var också sjukt bra. Den satt väldigt bra. Den gav fin lyster, naturlig finish men ändå megatäckning. Det här är färgen 130. Sjukt bra färg. Den blev inte för gul och den blev absolut inte rosa som jag tycker att många budget foundations kan bli. Utan den här är liksom neutral gul. Jättebra. Jag har typ bara använt de här pudrarna. Och det är mina Giorgio Armani Luminous Silk puder. Och de är väldigt pricey, så jag ber om ursäkt. Jag länkar dem här nedanför och så kan vi gå vidare i livet. Nej, men de här är jättebra. De är faktiskt värda pengarna. Jag skulle inte säga det om det inte var sant, kan jag säga direkt. Hade jag tyckt att de var halvkassa så hade jag inte betalat 500 spänn. Då hade jag typ reklamerat dem eller någonting. Men de är jättebra och de låser in makeupen. Det känns inte som att det är tungt på huden. De kan jag verkligen, verkligen rekommendera. Och det finns bra färger, bra undertoner. Älskar puderna. Fantastiska. Två stycken bronzers. Gud vad håller på med. Två stycken bronzers som jag har använt flitigt den här månaden. Är två helt olika prisklasser, ska vi se. Den här kommer från Kicks Beauty och det här är typ en produkt som ingen uppmärksammar, känns som. Det är en highlighting och bronzing duo. Och som ni ser, jag har faktiskt på mig den här highlighten idag. Det jag gillar med den är att den inte är så himla ljus, men den blir ändå väldigt blinding. Och bronsen har vi där. Älskar färgen. Har jobbat med den på olika sätt och tycker att den blir väldigt, alltså den blir väldigt, väldigt fin och jämn på mig. Och sen har vi highlighten där. Älskar den här kombon och en liten spegel. Den här kommer i två olika färger. Jag körde färgen medium dark mest för att jag ville ha en lite varmare bronzer, men också för att jag har så mycket brunt av sol. Den som är lite ljusare tror jag heter light medium kanske, och den är lite kallare och även highlighten är lite ljusare. Men alltså, de här är skitbra. Kicks har ju sjukligt bra formel på sina rouge och bronzers och highlighters. Alltså, ja, det är som sagt, den här är guld och den är väldigt bra resesär. Nästa produkt använder jag i min Anastasia-video och jag har glömt bort hur fin den här är. Älskar den här färgen, den ser verkligen så här, vad ska man säga, typ riktigt, på riktigt solbränd ut. Den ser väldigt mörk ut här, men när man väl lägger den på, den är så lätt utblandad. Den blir verkligen det här typ, men terrakottiga, där har vi den. Om man jämför med Kixen som är lite varmare. Men det här blir liksom det här brun terrakotta. Älskar den här färgen. Önskar att jag hade alla. Formulerna är så himla bra på de här. Tänkte att jag skulle slänga med den här paletten. Den här har jag använt sjukt jäkla mycket off-cam. Och det här är Linda Hallbergs Infinity Deep. Bara igår gjorde jag en hel sminkning med bara den här. Och lite foundation och mascara. Alltså den är så användbar, även om jag inte är jättemörk i huden. Jag älskar den här som ögonskugga, den där som ögonskugga. Alltså de är så fina och den här highlighten. Så himla fin. Wow. Sjukligt fin. Lite såhär rosé under ton typ. Alltså den är inte som alla andra och det är det som är nice. Älskar den här bronsfärgen. Brukar blanda de där två. Oj då. Den där och den där. Som bronzer. Den här är alltså lite, nu ska vi se vart vi har den. Lite kallare ändå om man jämför med alla andra. Nu ser det bara ut som lera på min hand. Inte världens bästa swatch. Men ja, jag tycker att den är sjuklig. Och lägger man ner lite av den där så värmer man upp den en aning. Fantastisk palett. Ni vet ju hur mycket jag älskar den första. Går vi vidare och jag har inte så himla mycket produkter kvar. Och
alltså, wow. Bästa lanseringen från Kix Beauty ever. Det här är deras highlighters, det är färgerna gold och rose gold. Och det var någon som faktiskt frågade om de blir lika pudriga på. För att jag kan tycka, och jag håller med dig, att de ser lite pudriga ut när jag swatchar dem här. De såg inte alls så exalterande ut som man vill att de ska göra. Men nej, spana in min Kix-video, länka den här uppe. Alltså ni ser direkt, de blir så himla annorlunda på när man använder borste och när man liksom lägger dem på någon typ av bas. Här har vi den som heter Rose Gold, visserligen här ser väldigt fin ut. Men jag tyckte när jag swatchade dem sist att det blir lite pudrigt, att de ser lite, typ nästan som en matt glow. Ungefär som Laura Mercier-en, men alltså nej, älskade de här. Det här är typ också bästa lanseringen som sagt. Sjukligt, sjukligt fina. Ska visa i golden också. Och en sån här burk kommer ju räcka i 100 år. Där har vi gold. Det är väl den som kanske ser lite mörk och tråkig ut. Men den är så fin på huden. Alltså så fin på huden. Så de där tror jag verkligen, verkligen rekommendera de här. Ja, så exalterad över. Sista ansiktsprodukten jag har är Pixies Hydrating Milky Mist med hyaluronsyra. Och wow. Alltså den här är så fenomenal, jag har den i min hudvårdsrutin, jag har den som en innan hudvården tänkte jag säga, innan makeupen och efter makeupen. Den här sätter smink så jäkla bra, misten är jättebra och den luktar sjukt bra. Alltså, det här är min favorit. Helt klart månadens favoritpalett, kommer ifrån Smashbox. Jag tycker att det är lite fusk att ha Riviera faktiskt, paletten. Den kommer säkert med i en annan video typ i april. Jag använder den väldigt flitigt, men jag tycker att den här gör sig förtjänt av att vara ensam vinnare. För att man blir så glad när man ser den. Det går att göra mycket, den har en kall kulör här, den har färgglada färger, asbra highlighter färger, varmare, mörka, glitter, metalliskt. Matt, den är så fin. Jag älskar den, den är sjukt bra. Jag har haft med den här i 2 videos tror jag. Jag tror jag har gjort 2 luckor med den här. Jag älskar den. Den är riktigt, riktigt bra. Det gjorde de super, super bra Smashbox faktiskt. Plus att den har en cool front. En mascara som är riktigt jäkla bra. Väldigt underskattad och någon jag absolut inte trodde att jag skulle tycka var så bra. Det är faktiskt Dior's Pump and Volume. Och det här är en volymmascara. Jag har på mig den idag, ni ser ju mina fransar som är typ icke-existentiella, syns. Den ger en extrem svärta och den är jättefin att ha typ till den här typen av makeuper eller bara den här. Det är i en gummitub och som ni ser så kan man trycka på den här. Så när du känner att formen börjar bli lite torr eller att ja, men det är liksom, det är inte samma volym som du gjorde i början. Då trycker du en gång men inte mer, för annars blir hela borsten förstörd. Och det här är en gummiborste, vilket också är någonting jag inte trodde att jag skulle gilla. Men gummiborste är ju väldigt, väldigt bra för korta fransar, så det kan ju också vara. Jag älskar fortfarande Maybelline Snapscara, så att, ja. Men den har jag dessvärre packat ner. Jag har ingen mascara förutom den där uppe. Så vi får se hur livet utan Snapscara blir. Det går nog bra. Jag speedar igenom bryna lite grann. Jag har bara kört de här 2 produkterna i princip. Browisen körde jag i färgen topp, fram tills den här lanserades. Och den här har jag idag, bara, ingen browis. Jag brukar använda browisen, som ni ser, så är det här brynet lite lägre än det andra. Så jag brukar använda browisen för att måla upp det lite grann så att de blir liksom jämnlånga eller jämnhöga. Men den här, wow, trodde inte jag skulle gilla den så mycket som jag gjorde. Jag har taupe i båda de här. Det här är ju en ganska liten borste och det är ju typ som en dipbrow-gelé. Funkar skitbra i alla fall. Och som sagt, jag brukar ha den ensam när jag är lat och inte orkar med livet och måla bryna. Jag har 4 stycken borstar som jag vill hylla lite extra den här månaden och det är Kix Buffing Brush som är typ den bästa foundation-borsten jag någonsin testat i hela mitt liv. Den är så sjukt jäkla bra så att man blir tårögd. Den här funkar jättebra till foundation, kommer säkert funka asbra till puderfoundation också, men till flytande foundation är en guld. Den är fantastisk. Sen har vi Linda Hallbergs nummer 310. Åh, så bra multitasking borste. Jag kör puder, jag kör contour, jag kör rouge, jag kör bronzer. Kniper jag ihop den så kör jag highlighter. Har även lyckats köra lite ögonskugga med den här. Den här, alltså nej, du behöver typ ingen mer borste i ditt liv när du har den här. Den är så jäkla bra. Jag har Linda Hallbergs 304, också en bra multitasking borste. Funkar jättebra att packa på skugga i yttre ögonvrån eller över hela locket. Blanda ut i globlinjen. Eller köra och smaka ut referensraden. Men den här. Nya Real Techniques-borsten, nummer B04. Här snackar vi bra borste. Den är så bra att blanda ut
skuggglobin med så att man... Ja, jag skulle vilja ha 10 stycken. Dessvärre så verkar den inte finnas på så många ställen längre eftersom det var någon blå kollektion kanske. Blue collection. Så det suger. Jag ska se om jag hittar någon dupe på den. Vi får se. Min nyxborste som jag brukar använda är väldigt, väldigt lik. Men det är lite tråkigt faktiskt. Jag har lite läppstift som jag vill dela med mig av. Och de här tre färgerna är egentligen fusk. För att de kom in för typ, vad kan det vara? En vecka sedan på Kix. Det är deras nya läppstift. Jag har ju testat 3 sedan innan. Men nu har resterande färger lanserats. Och det här är min nya favorit. Den heter Crème Brûlée. Och den ser ut så där. Optimala nude färgen. Vi har Red Set Go. Drömmen när det kommer till röd varm läppstift. Så fin. Och sist men inte minst så har vi Red Carpet. En så här riktigt vampig färg. Egentligen lite mer höstfärg kanske. Men jag känner att varför inte? Wow. Jag kommer vara så jävla fabulös. Känner jag. Så de där tre. Super, super fina. Satin finish. Oh, jättefin hylsa. Metall och magnetisk stängning. Så man kan inte drömma om mer. Bra pris också. Sen har vi den här som jag tycker är superfin. Ifrån Isadora. Ändå bra valvariation här. Det här är färgen Fierce Fuchsia. Var det också den nya? Alltså den här är så himla fin. Jag vet inte varför jag är inne i någon lite så här rosa period. Så den där tror jag ska ha till jobbet imorgon. Sen fick jag ju ut de här i pressutskick. Jag har gjort en first impression på dem. Men jag vet inte om jag kommer få göra om. Vi får se. Det här är i alla fall Boxhoms Pillow Pout Creamy Plumping Lip Powder. Och färgen jag har på mig idag heter Kiss Me, tror jag. Om jag inte minns fel. Jag hittade den inte. Sen 2 favoriter. Den ena är Cuddle Me. Det är så här mauve. Jättefin mauve-färg. Sjukt bra vardagsfärg. Sen har vi färgen som heter Soft Whisper. Alltså det här är min favorit av alla. För den är, som ni vet, jag är inne i det här lite brun färgade. Alltså den är så himla fin. Wow. Åh, älskar båda de här. Och de här är, för de som har missat, det är ett puderläppstift. Och själva produkten är här i locket som ni ser. Så fort man stänger, ursäkta, så fort man stänger så liksom reloadas den här. Och den har samma plumping-effekt som deras läppglans. Så den har samma mentoleffekt. Alltså det är så himla coolt, även fast det här är ett puder. Skithäftigt. Så jag har gjort en typ swatch-video på alla färger i alla fall. Så att det kommer komma, men jag vet inte exakt när. Vi får se vilken ordning jag lägger upp allting i. Jag älskar ju Los Angeles och jag typ tjatar om dem hela tiden, känns det som. Och det här är en av mina favoritfärger. Och det är från Smashbox. Där har vi den. Den blir så fin på läppen. Och den heter Actors Guild. Det är typ lite skimmer i den. Jättefin. Sen har vi Boxhom. Och det är färgen White Russian. Den är jag också obsessed i. Den blir typ ingenting. Lite så här ljus plumping färg. Asfin. Sist men inte minst. En gammal favoritklassiker som jag hittat tillbaka i mitt liv. Och det är Kix Beautys Lip Gloss i färgen Spring. Alltså så fina. Älskar alla de här färgerna. Så där då. Det var alla mina favoritprodukter för mars månad. Jag tyckte inte att det var så många. Men jag lovar när jag sätter mig och redigerar det så kommer jag typ bara, Josse, du behöver hjälp. Ja, hur som helst. Jag har en liten tävling och det är på Kix Beautys Blush Palette. Och ni vet ju att jag avgudar den här. Det här är typ den enda jag har uppe för tillfället faktiskt. Inte just den här, men min egen. Det är ju som vanligt. Du behöver prenumerera på min kanal. Det är en 12 timmars tävling. Gilla klippet. Slå igång notifikationen. Svara på frågan. Hur många färger finns det i den här blushpaletten? Svara på det. Skriv en kommentar. Och är det så att du har vunnit någonting av mig som jag inte har skickat ut till dig än? Skicka ett DM till mig. Skriv vad du har vunnit för tävling och vad för produkt du ska skicka. Och din adress så skickar jag ut den. För att nu är det lite kaos här. Jag vet inte ens om jag sa det, men vi köpte faktiskt ett hus. Så vi är mitt i flyttkaos. Och våran lägenhet blir precis färdigrenoverad. Vi ska ha visning på måndag den 1 april. Och sen i mitten på april så flyttar vi. Så att det är så här, allting ska ske på 2 veckor. Så jag är lite kaos i huvudet. Mer än vanligt. Har inte riktigt tid, tänkte säga. Men det har jag inte heller. Men har inte riktigt allting på rätt plats. Så ja, livet är lite kaos. Så hör jättegärna av er om jag har missat. Ja, det var väl inte så mycket mer idag.
faktiskt. Hoppas att ni har gillat den här videon. Gör ni det så ge den jättegärna en tumme upp. Tyckte ni att den sög, ge den en tumme ner. Ha världens bästa dag eller kväll, eller natt, eller morgon, eller när ni ser det. Ha det bra. Hej då.